Petter hade följt med Mattsson på Ytterön in till Stockholm där han inte varit på 30 år. Han kom ju aldrig längre till Norrtälje. I Stockholm blev Petter alldeles yskan. Och det var först efter mycket lock och pock som Mattsson fick upp honom i en bil. För går det togs han inte. För att åka till närmaste systembolag för att få sig en bit mat. Men han gillade varken maten eller dricka. Supen var ju liten som åt en katt. Och när de kom ut på gatan så stötte de genast på en gammal bekant. Det var grossarna Blomberg som några år var ett sommargäst på Vedön och brukade köpa fisk av Petter. Nu gubbar, nu ska vi fröjda hjärtan och pokaler. Jag bjuder er på Karriärets revy ikväll, va? Vad säger ni om det, va? Och en biffstek efteråt. Passa galoscherna, va? Nå, ingen del av gubbarna visste vad som menas med en revy, men något fint måste det väl vara eftersom Blomberg bjöd. Blomberg var rikan och fet. Han hade schakuteriaffär vid Stora Nygatan. Och det blev en kväll att minnas. Revyn, ja. Ja, det var ju som en blandning av Immelrike och Dårivs. Petter satt tillsammans med Blomberg, men Mattsson hade fått plats ett par bänkrader akteröver. Och gubbarna, de bara gapa. Petter, han ville fråga och prata, och Blomberg måste tysta ner en gång på gång. Och ibland så ville han hurra, så livat var det. Tänk såna tokdårar det finns. Ja, när han var ung så hade han nog ut till kommendiantan med. Det ska alla veta. En gång så hade han till och med blivit tagen av Norrtälje polisen när han hoppade tog sig på en marknad. Och då var han ändå fyllda 50. Men de här gyckelbockarna, de brydde sig ingen polis om inte. De fick galnas opotart om. Och ridån gick ned och Petter drog ett djupt andetag. Hade han drömt. Nå, vad tycker Jansson, viskade Blomberg. Ja, Blomberg, jag säger bara det var fan. För det är fan, Blomberg. Är det slut nu? Petter talade mycket högt och alla runt omkring fnissade. Talade inte så högt, sa grossarna. Nej, det blir mera sedan. Ja, det är märkvärdigt, det är det. Tänk att det finns så mycket, Blomberg. Ett par damer bakom Petter fnittrade. Då vände han sig om för grymman. Va? Griner ju åt mig eller gatmajer, va? Tyst då, tyst Jansson, sa Blomberg. Annars kan Jansson bli utkörd. Ja, den får skylla sig själv som lägger an på mig. Men nog för att jag kan tiga alltid, om det ska vara så noga. Och så spottade han och la in en ny mullbänk. Och ridån gick upp igen och Petter befann sig åter i dårarnas himmelrike. Men så kom balletten in och då blev det för mycket. Drömde han. Eller hade han blivit tokig? Vad befann han sig? Katrina skymtade ett ögonblick för hans inre öga som en gammal kjol med strömningsfjäll på, ur vilken stack upp en grå särk och ur den stack då upp ett brunt rynkigt ansikte på en brun rynkig hals. Han såg hennes toviga gråa hår och droppande näsa, men bara bråkdelen av en sekund. Sen så var han återigen bland änglar i skära skyar. Arpor klung, silverstämmor sjöng på galna melodier. Och inte ett dugg, nästan inte ett dugg, hade änglarna på sig. De sparkade, de hoppade, de skrattade och de skrek i vild glädje. Förvisso var detta paradiset. Och Petters ögon stod på skaft. De var rödsprängda. Och plötsligt så reste han sig upp och så vände han sig om och vinkade åt Mattsson. Och det Mattsson, det här du jädrar noda, där är modellen där. Och Petter blev nedhyssad. Runt omkring såg han onda elaka ögon och elaka munnar skrek. Tyst, ut med honom. Och himmelriket blev på ett ögonblick berövat sin glans. Och Katrinas gestalt stod svart och bestraffande bland honom och sen. Men hedan efter tyckte Petter aldrig riktigt om grosshandlare Blomberg.